Nej, det känns mycket bra. Ni kommer ju möta VSK-premiären. Vad vet du om Grøvik? Ja, inte så mycket ännu. Vi har haft ett cupspel som vi har haft mest av fokuset på nu, men nu har vi 14 dagar till att kolla ordentligt och kunna checka och kunna ja, ha bra koll på Västerås och så tänker att att vårt fokus vill alltid vara mest på oss själv, även om vi självklart kollar på motståndet. Är det en för- och nackdel att ha en semifinal så här nära på Allsvenskan? Nej, jag vill säga det är en fördel. Vi har spelat viktiga kamper i cupen genom hela vintern nu. Och vi har varit i konkurrenssäsong en period och det att kunna få känna på de viktiga ordentliga kamperna när det verkligen gäller, det är bra. Skulle jag gärna sett att vi hade tagit oss till finalen, självklart. Det var mycket nära, men vi mötte ett ordentligt bra Djurgårdslag som är väsentligt bättre i år än det de var i fjol. Så ja, så vi har tagit någon kliv nu och så har vi lust att ta någon fler steg, men vi gläder oss självklart till seriestart. AIK var ju tufft förra säsongen, men ni avslutade starkt. Vad ser du om möjligheten att ni kommer fortsätta den trenden? Eller? Ja, vi hoppas det. Vi hade en OK avslutning på säsongen. Vi tog bra med poäng utöver hösten och det måste vi också göra för att hålla oss kvar. Så har vi självklart prövat att bygga vidare på det och känner att vi tar någon steg och att vi har lite bättre samhandling både off och def. Och, ja. Målet är självklart att skåra mer mål, vinna fler kamper och ta fler poäng. Om man ska kolla på ert spel då, liksom att, hur skulle du beskriva att AIK spelar fotboll 2024? Nej, vi vet ju lite om vad identitet i AIK alltid har varit och vi har lyst att vara ett solid, bra lag som kan spela en snabb fotboll. Vi har lyst att utveckla vårt offensiva spel till att skåra fler mål, men att vi är nog lite mer genombrudshissiga än vi är possession-orienterade. Vi är nog lite mer zonorienterade i vårt defensiva spel än vi är mansmarkering. Och så är det många små detaljer innanför och formationer innanför det som vill variera lite från period till period om vad som är det bästa för oss med vår sätt att med våra spelare. Så ja, men det är nog huvudlinjen. Ja, men tack så mycket. Var hyggligt.